Du kommer förstå att jag har aldrig varit en musikkille. Jag har gillat musik, men det har aldrig funnits på världskartan att börja rappa eller artister. Alltså jag har inte, det har inte funnits för mig. Vi har haft två vägar. Förstår du? Antingen du gör eller du gör inte. Så har det varit för. Jag har levt det här livet. Jag har inte gjort så. Alltså, musiken hittade ju mig rakt på riktigt. Det är inte jag som har hittat musiken. Jag ber förlåt mig mamma.